tänkte jag att lära ut då en rättvikspolska. Det är en polska efter en spelman som heter Börjes Olle. Och den går i G-dur. Och jag tänkte även då lära ut ett förslag till en andra stämma. Vad ska jag säga mer? Jo, den här låten har jag ett väldigt speciellt minne. Nu ska vi se hur jag ska göra en lång historia kort. Jag var på Jokkmokks marknad. Jag fick åka dit tillsammans med ett gäng från Malungs folkhögskola. En bussresa. Och det här gänget, de hade ju spelat tillsammans dagligen en hel termin. Så de var väldigt samspelta. Och det var jättekul att spela tillsammans med dem. Jag hade inte spelat särskilt länge då, så det var häftigt alltså att få spela tillsammans med ett gäng som var så samspelta. Jokkmokks marknad då, den har funnits från tidigt 1600-tal. Och av någon anledning, i alla fall på senare år då, lockat väldigt många spelmän. Så det kommer alltid väldigt många spelmän just till Jokkmokks marknad. Och de hade ordnat då en stor gymnastiksal där man fick muta in sina 2 kvadratmeter och lägga ut ett liggunderlag och en sovsäck. Och så var vi där då från torsdag till söndag. Eller vi kom väl på torsdag natt. Men fredag och lördag var vi ute och spela, söndag hemresa. Men vi spelade den här låten som jag ska lära ut. Vi spelade i en lada, en danslada. Och under den perioden där så spelade de låtar som jag aldrig hade hört. Så då gick jag ut. Jag tog lite rast. Kompledigt som jag brukar kalla det. Och när jag stod ute där, den här ladan den var byggd så man såg golvtiljorna mellan liksom andra och tredje stockran. Där stack golvplankorna ut. Och efter en stund när de hade spelat den här låten så såg jag hur golvplankorna började gå i polsketakt. Så samspelta var det här gänget. Det var häftigt. Låten går i G-dur och ungefär så här. Ett varv melodi, ett varv stämma. Som det råkar bli idag, just nu. Eller om en stund. Sen tar jag ner det sakta och då tar jag bara meloditonerna. Och sen får vi se hur vi går vidare. Thank you.
Glömde bort mig. För att det här, ja men det ska vi ta. Det ska vi ta längre fram. Melodin utan krångel. Istället för att gå på till B där nere så går jag till B där uppe och lägger andra stämman över melodin. Okej, vi krånglar lite med det stället då. I melodin G och sen kommer den här G, A, G, D. C, B, A, G. Och så D. Och då kommer man
jag har löst det så här. Om man får nedstråk där och så uppstråk och nedstråk. Och därifrån till det där D. Och då kommer man ju åt lösa D-strängen, men det gör ingenting för att det måste vara ett D-dur-ackord där om man har en gitarr eller piano eller komp. G-strängen, så ska man lägga andra stämman under första stämman, så skulle man behöva en sträng till. Så därför gör jag andra stämman så här. På det där stället. Och det är det jag glömmer. Inte mörka B som vore det naturliga, utan ljusa B. Och så det jag skulle ha gjort om det fanns en sträng till. Den krångliga delen. Har du fått tillräckligt? Ja, jag tror det. Nej, jag tar alltihop en gång till. Första stämman en gång och andra stämman en gång. Första stämman. Ett. Måttligt tempo. Förslaget. Nästan på att glömma det i alla fall. Jag gick ner till det B, men
och så upp till den ljusa delen. Okej. Lycka till. Okej. Nu gör vi så här. Att nu spelar jag så här. Andra stämma, första stämma och första stämma. Första andra stämma. Och sen första stämma utan medklingande strängar och sånt där krångel. Och sen första stämma med allt jag kan komma på. Och då får du spela första stämma, andra stämma och andra stämma. Som det skulle kunna vara på riktigt om du spelar i en stor grupp. Då kan du säga, ja, jag går över på andra stämma på andra varvet. Får vi en realistisk övning. Då kan du spela, kan vi spela tillsammans. Så jag spelar alltså lite bakvänt, men för dig blir det rätt. Jag spelar andra stämma, första stämma, första stämma. Du spelar första stämma, andra stämma, andra stämma. Spela tillsammans med, särskilt när man inte är i samma rum. För när man spelar tillsammans så använder man ju alla sinnen. Och nu är det bara hörseln. Jag vet att det är jättesvårt. Men lycka till! Okej. Vi ses när vi råkas. Om vi skulle kunna göra det.